Vad är det som gått förlorat? Rastlös letar och letar han i skumma buktande korridorer. I en trädgård där de gamla aplarna kastar mörkblåa slagskuggor. I ett tornrum där spindelvävarna skälver för ett vinddrag. I en alkov vars halvdager faller över en vitrin som tycks innehålla en samling koraller i en lada där vinteridets fladdermöss hänger förvillande lika torkande tobaksblad. Men ingenstans finner han det förlorade och vad det är vet han inte. Bara genom sin oerhörda saknad, en skrikande hålighet ett sugande tomrum, vet han att något gott förlorat något som han tvingas att ideligen söka. Vid ett hundskall vaknar han ur drömmen. Under ensliga lekar och vagt böljande drömmerier förflyter hans första barndomstid i den glest befolkade byn. Så förflyttningen till småstaden och den begynnande skolgången. För sjuåringen innebär det en väldig omvälvning att med väskan över axeln traska den långa vägen från hemmet i stadens utkant till småskolan och att plötsligt befinna sig mitt bland stojande klasskamrater. Alls inte en känsla av överlägsenhet. Men väl en bottenlös förnimmelse av att vara annorlunda än det. Överfaller honom ofta med kraften hos en chock. Den som så har känt i tidiga år. Förblir en outsider livet igenom. Vid Tokajen berättade mig min vittbereste vän att han i sina mångskiftande drömbilders galleri ännu någon gång kunde möta sin faders väderbitna ansikte och höra hans ingång i tiden med eftertryck uttalade förmaningar. Min son spelade aldrig kort med rödhåriga kyper. Satsa aldrig på svarta travhästar och undvik alltid sällskapsresor. De andra tycktes ta sitt liv för givet. Åt sin potatis hemvant, söp sin kål. Jag var förvånad Gåtfullt var mig livet. Förundransvärt var varje föremål. De vita stenarna man kunde plocka vid stranden. Ådernätet i min hand. Gökropen, sommardagens dova klocka. Skogsbrynets dunkel. Ormens zigzagband. Vad mindes kammarns möbler och tapeter? Från fönstrets snökristaller steg musik, eterisk som från främmande planeter. Besynnerligast människorna. Hos strömmen av ansikten, en Kaspar Hauser lik, gick jag på Salzburgs gator som i drömmen.